Jaha, då har Biltokig på sin fantastiska roadtrip kommit fram till Monaco och Monte Carlo. Och vart åker vi då? Jo, naturligtvis åker vi direkt till bilmuseet. För här finns Furst Reniers bilmuseum som startades av honom. Han var en biltok och han har tagits över av hans son, prins Albert. Som också gillar bilar. Och det är klart att, men alltså, ärver man ett land och en hygglig massa pengar och egentligen inte har någon speciell ting för sig, det är klart man kan samla på bilar. Jag jobbar ihop mina pengar och köper tokbilar för dem. Det skulle jag nog göra om jag hade ärvt dem också. Så att man kan ju på någon nivå förstå kungligheter som köper dyra bilar. Och det är trevligt att de ställer dem i ett museum så vi kan kolla på dem. Jag tänkte vi tar en första koll här. Aston Martin. Ni ser den 007B. Det här är en Goldfinger Continuation från 2020. Så det är väl en återskapelse utav DB5-man som var med i Goldfinger. Snygg, och ni ser den där luftbromsen där bak på också. Här får man inte gå in, men här får vi liksom en liten idé. Såklart att prins Albert eller Furst Reniers snarare har en Countach och en Testarossa. Snyggt! Och som sagt var, är man prins är det klart att man ska ha sig ett par F1-bilar att hänga på väggen också. Jag kan ju tycka att F1-bilar gör sig bättre på banan på vägg, men det är ju snyggt som konstverk antar jag. Nu vet jag inte om det här är mock-upper eller om det är riktiga, men vi får se. Ja, nu är vi inne i museet så får vi läsa oss till här. Prins Reniers startade sin samling här utav bilar redan på 50-talet. Han hade liksom ingen riktig riktning på utan han köpte med passion helt enkelt. Så det blev lite Panhard, Rolls Royce, Ferrari, Cadillac och sådär. Men också en Fiat 600 och Citroën 2 CV. Och alla bilarna var packade liksom in i ett garage, tätt ihop. Ända fram till 1993 när de kördes ut och fick visas för allmänheten första gången. Och sen var det då prins Albert som såg till att skapa det här museet. Får man anta då när hans farsa hade gått bort. Vi kollar lite vad de har samlat på sig. Här har vi en Super Beat Cycle Car. En cykelbil. Vad är det här då? En Peugeot typ 161. Sätta små saker. Det här tyckte jag var ballt. Lea Tilica. Alltså den gör 110 km i timmen. Den har ju en propeller helt enkelt. Här måste man nog vara modig för att köra. Här bakom så står det, ja men här är mekanikernas workshop. Så här inne får man tänka att de håller ordning på bilarna. Rakt fram här står en Kärcher golvstäder. Det är väl inte riktigt det som var tänkt att ställas ut va? Vi ser något mer här. Här får man inte filma det. Please do not take photos. Ja, vi tar inga bilder, vi filmar. Det där borta ser ut som en... Är det en Duesenberg? Ja, snyggt. Jag tänker att vi som vanligt ungefär... vi springer igenom det här lite tidigare utbudet. Jag läser med Kalesh Rostein, Hippomobilen Humber. Och sen en Dédion en Phaeton, Dédion Bouton Populär. Jag hör mitt franska uttal, lämnar ju milt sagt en del att önska. Här har vi en Packard 6 Roadster. Ja, nu börjar man med. Det kanske är för att nu börjar ju... Nu kan man ju lukta sig till hotrodera den här. Alltså en Packard. Tvåsitsigt monster. Den är enorm den där bilen. Renault. Blå, gul och beige. Den struntar vi tycker jag. Men vad har vi här då? En Hispano Suiza. Det tycker jag är coolt. Det är liksom den spanska superlyxbilen som tävlar med Packard och Bugatti och sådär. Åh, det är snyggt. En Ford V8 Station Wagon från 48 Woody. Och sen en Willysey original. Snyggt. Här har vi lite... franska mellankrigsbilar. En Delage D8 från 34. En Delahaye från 47. Alltså de kunde göra bilar fransmännen där mellankrigen.
Sen Sunbeam. Det är enkelt, han gillar det stora tjuset. Här är en Chrysler Imperial med det förstliga märket ovanpå som ni ser. Så det här är väl en, någon form av limpa som han åker runt i. Det här var intressant. En Jaguar XL1 från 47. Ni som kan Jaguar där ute. Jag hade för mig att hette den inte SS innan andra världskriget, men den kanske fick heta Jaguar också. Ja, och sen har vi då en racka Rollsar här. En Silver Ghost limousin från 21. Och sen en Phantom 1 från 27. Det är lite kul. Jag har en kompis, Andreas. Han hade en sån här, en Phantom 2 som såg lite liknande ut. Den var ju modernare. Kanske till och med från 1929 eller någonting. Snygg och stor. Men här, en Phantom Coupé från 27. Ja, snygg. Ja, lite breda hjul på den där och en turbomata, dubbelturbo kanske, LS9, då kan det bli fart på den där också. Tyckte ni jag var dum nu mot den fina rollen. Och så en Cadillac-limpa, en Fleetwood limousin, snyggt, tycker jag i alla fall, en 68. Och sen här är vi inne i Mercedes-territorium. Det måste väl vara en 220 S, en 63. Fin bil, jag gillar ju Mercedes. Jaha, så kommer vi in i Italien. Det här är en Sissitalia 202 cabriolet från 1950. Har jag aldrig hört talas om. Men snyggt är det i alla fall. Den här Ferrari 250 GT cabriolet, en Pininfarina kaross. Det här är väl lite arketypen för vad man tänker sig att en Ferrari är för någonting, va? Och nu får ni rätta mig igen, det är ni bra på som var. Men var det inte den här Ferris Bueller's Day Out, vad den nu kan heta på svenska, var det inte en sån här som Ferris Bueller och hans kompis snodde av kompisens pappa, körde ut genom ett fönster, kraschade och sen tillbringade en hel helg med att återställa? Jag tror det, men jag är inte säker. Här har vi en Alfa Julia Spider från 62. Ja hörni, han hade fullt upp den där första Nia tycker jag. Åh, titta på den här Maserati Mistral från 568. Det är en otroligt snygg bil. Här är en Lexus från 2011, det skiter vi i faktiskt. Ja, det får man ändå hålla med om. Det går högt, stort och dyrt och litet och häftigt. Här är en Jagga 4,2. Öppna lysen, vad är det då? Är det en serie 1,5 va? Och sen så en BMW i Zeta. Och en Facel Vega Coupé från 63. Och en Nash Healey. Det är snyggt, tycker jag i alla fall. Men jag är ändå lite mer här, va? Titta! Fiat 600 Jolly. Alltså en himla snygg bil. Nu, jag vet att jag är kanske lite färgad av att jag har en sån här hemma i garaget. Inte en Jolly då, men en 600. Men det här är väl ändå stylish, va? Jag är oerhört förtjust i små härliga bilar som är överkomliga. Nu vet jag inte hur överkomlig just en Jolly är då i och för sig, men snygg är den. Och sen det här är lite coolt ändå, en 300 SL, en Måsvinge. Lite matt i lacken, ser ut att vara lagom använd tycker jag. Jag tror vi går tillbaka till den här Facellen. Alltså jag tycker faktiskt Facel Vega är en himla trevlig bil. Man ser dem alldeles för sällan. Jag tror aldrig jag sett en sån här kupé heller. Vi tar oss, brottar oss vidare ner här i hörnet. Då har vi en Mersa 220A cabriolet. Så ut Mersa-museet också. Och så en Citroën 15 Berlina. Det är väl den stora. Den lilla heter väl BL, va? Polisers och gangsters favorit. Och så en Citroën 2CV. Och den här är en 57, så den har väl då 12,5 hästkraft eller någonting. Och så fortsätter vi med det franska. Renault 4, Berlina. Och sen en i racingversion. Snyggt. Och sen Alpin. Bredvid ytterligare en av mina absoluta favoriter och drömbilar. Kan ha med min ålder att göra. Men Lamborghini Miura. Vilken bil, va? Det kan man väl ändå hålla med om att det är något av det snyggaste i sportbilsväg. Eller man och man.
Jag håller med mig själv om det i alla fall. Inte om man får göra så. Så. Nu kommer vi inte längre här. Ska vi se om vi kan ta oss upp här. Här är lite mer. En Lotus 7 från 71. Så då är det en original 7. Men med vädertopp på. Då ska vi se. Här borta har vi en trappa. Den tar vi oss upp för. Ja, titta här. En Austin taxi ingår också i Kurt Ranniers samling. Och här är vi bara med. Ja, men vet ni vad? Nu när man ser den här Lexusen bakifrån. Det är liksom en halvcab slash pickup med glasbubbla över baksätet. Så det är väl en sån här påve eller förstbil då, som de kan åka i lite skyddade från folk, ruttna tomater, kulor och annat som kan komma farande. Ja, vi tar och åker upp då. Ja, just då kan vi se på Maseraten i den här rutan också. Alltså, den där. Jag blir ju mer sugen än på att faktiskt ta mig till det här Maserati-museet utanför Modena. För Maserati tycker jag inte vi ser tillräckligt av. Då är vi tillbaka igen på bottenplanen. Här fortsätter de upphängda F1-bilarna. Det här är en F1-bil Lotus E21 från 2013 som hänger och har sig. Vad är det här då? En Bugatti typ 35. Härlig bil. Och så har vi väl då Ferrari 640 från 89 F1 och Lamborghini från 91. Alltså, han har väl både en Peugeot 205 Turbo 16. Rallybil. Lancia. Rallybil den med. 037 från 84. Ja, den är grym. Och så BMW M1. Sen här har jag kört över Alperna kan ni tänka. Sök i arkivet så ser ni. Himla härlig bil. Och så, men tillbaks på drömbilarna. Renault 5 Turbo. Den här heter Renault 5 Maxi Turbo dessutom. Jag tog bort motorn under huvudet, satte den mellan bakaxeln och framstolarna. Och så blev det en himla skojsig bil. Och sen Rover Metro med samma koncept. Den är en sån där faktiskt aldrig sett för. Den är grym. Sen hörni, alltså, nu springer jag bara förbi Ferrari-bilar och Anna. Ferrari och sen Mercedes AMG Petronas från 2013. Alfa Romeo F1-bil. Från 2018. Vad här då? Porsche 99 X Electric. Så det måste väl vara en Formula E-bil det där då. Och här. Citroën DS3 från Rallycross-världskuppen. Toyota Yaris från samma kupp. Och här då? F1 en Red Bull. Från 2019. Och en Paris Dakar-bil. En Mitsubishi Pajero minsann. Vad har vi här? Det är Ferrari Daytona från 71. GTB4 Competizione. Kanske inte helt vanlig va? Den var ju grym. Daytona har man ju sett men aldrig i Competizione-version. Inte jag i alla fall. Ni kanske har gjort det. Så tar vi väl ett par till då. Här har vi Kimi Räikkönen. McLaren Formula 1-bil med Mersa Rovey. Snyggt, måste jag ändå säga. Och sen Porsche 908 bredvid en Porsche 911. Carrera RS, en originalbil då. Ja. Men han ska väl ha lite respekt för att han har gjort någonting med sin tid och sina pengar. Om man nu inte har något bättre för sig. Så varför inte samla på bilar brukar jag säga. Och jag menar, om man inte behöver jobba, varför inte fylla vardagen med just det? Men vi avslutar väl där vi börjar med två av de mest ikoniska drömshupersportbilarna för oss födda på 60- och början på 70-talet. Ferrari Testarossa från 1986. Och sen Lamborghini Countach. Den har ju vingen på, så det är inte den allra första va? Utan det här måste vara en lite senare historia. LP5000, en 86a. Ja hörni, jag kommer faktiskt inte. Tja hörni, jag får väl erkänna att jag kanske
Ja, aningen raljerande när jag strövar runt här bland de här fantastiska bilarna som Förste-familjen i Monaco har samlat på sig. Det var inte min mening. Jag tycker bilar är underbara och härliga. Och man får väl ändå säga att om man nu ärver sig ett kungarike eller ett furstendöme som Monaco och man har den goda smaken att fortsätta köra fantastiska racinglopp mitt inne i stan, ja, då får man väl lite slack då. Men jag tycker nog ändå att jag är mer imponerad av någon som köper en Volvo Amazon i ruttet skick och topprenoverar den än Förste-familjen som använder sina ärvda pengar för att köpa bilar. Men de är fina för det. Nu tänkte jag sätta mig i muskelmarschen och köra vidare mot Italien och Modena. Så får vi se vad vi hittar där. Tack för att ni tittar och jag hoppas att ni tyckte bilarna var fina.